Nu! Ja men vad tråkigt, fan vad tråkigt. Woho! Nej, för guds skull! Fan också! Jag börjar skratta skit. Åh jävlar. Nej men. Det hade legat på marken och allting nu, jag kan inte dricka. Oj! Men vad fan, du kan inte förstöra vår flaska, idiot! Åh! Bajs! Hä? Vad roligt. Här, så, vi får ta det här. Nej, men sluta. Okej då.